Lars-Gunnar byttes ut trots succén mot Susanne Axel som fick leda programmet tillsammans med Gunilla. 2019 hoppade dock även Hasselgren av till tittarnas stora förvåning. Då meddelande tv-profilen att avhoppet berodde på flera anledningar. Jag slutar eftersom jag känner att det är dags för en ny fas i livet. Efter 16 år tycker jag att det kan vara okej att lämna över uppdraget till någon eller några andra, sa Gunilla Hasselgren då till SVT. Under flera år hade dessutom tv-profilen pendlat mellan hemmet i Värmland och Umeå där programmet spelades in. Att få arbeta närmare sitt hem var en bidragande faktor. Jag har mitt jobb som distriktsläkare som jag kommer att fortsätta med och har där en del sidouppdrag som jag nu kommer att ha möjlighet att utveckla och vara mer närvarande i, sa hon då. Hon berättade då att hon skulle sakna tittarna väldigt mycket, men att det var dags att gå vidare. Jag kommer att sakna alla frågor från tittarna och möjligheten att få nå så många med mina svar. Det har känts som ett mycket viktigt uppdrag att representera svensk sjukvård, sa hon då. Nu drygt 5 år senare står Gunilla Hasselgren fortfarande kvar vid sitt beslut. Idag arbetar hon som på en utbildningsvårdcentral i Karlstad där hon och en kollega handleder yngre läkare. För Expressen berättar tv-profilen att hon inte saknar, fråga doktorn. Det var ju mitt beslut att sluta. Men det var fantastiskt att få vara med och påverka och ha en röst i etern, säger hon. Idag leds, fråga doktorn, av Sofia Rågenklint och Karin Granberg är programmets läkare. Thank you.
We'll be right back.